How's it going, team? Welcome back to Combat Ready HQ and welcome to today's video. We are checking out the Swedish fighter pilot training series. This looks absolutely brilliant. I always wanted to be a fighter pilot when I was younger, but didn't have the academics, and I can't because of my eyesight. Got colour perception issues, but what a job. It's got to be one of the best jobs in the world to be able to do this. So really looking forward to see how these guys learn, what they need to do to pass, and the experiences that they go through. So as always, you can check out the original video in the description, so go and follow them, give them a like, share and a follow, and if you could do the same to us, I would hugely appreciate it. And if you want an absolutely amazing mug to keep your brew warm, then head over to combatreadyhq.co.uk. But let's get into the video. Just look at that. Look at the views they get. Just unreal. What an experience. Det är något som är väldigt mytomspunnet när det gäller vårt yrke. Det är något som väldigt många har tankar och idéer runt. Och så var det för mig också. Det börjar ju egentligen med en mönstring. Och den är precis likadan som för alla andra som ska söka alla andra tjänster. Sen så börjar den specifika antagningen för just pilottjänsten då. Första dagen då gör man olika typer av datatester och där testar man simultankapacitet, spatialt tänkande. Dag 2 intervjuer och då gör man det både med psykolog och med en aktiv pilot. Dag 3 och 4 då går man igenom hela kroppen med medicinska tester och det är ju syn, hörsel, lungor, hjärta och så vidare. Och dag 5 då kör man GS-lunga, men det gjorde bara vi som skulle flyga stridsflyg. Man söker ingen övermänniska utan man ska ju bara vara normal. Jag har också mina fel och skavanker. Både psykologiskt och medicinskt, så är det såklart. Har du dragit åt dem här eller har jag bara blivit fetare? Yeah, you don't have to be superhuman, but you've got to be extremely intelligent. You've got to have great physical ability, strength, cardiovascular to maintain up to like the G-forces. Your reaction times have to be second to none. You need to have perfect eyesight. You know, these guys are just one level above everyone else. They're like an all-rounder. När jag var kanske 4 år och sånt där tror jag fick jag en pilotjacka av min mormor. Och förknippade flygningen alltid med något roligt och positivt. Tänkte egentligen mest att jag skickade in en ansökan bara då till stridspilot. Hade hört talas lite om det, så ja, sen kom jag in och nu står jag här. När jag sökte så jag hade ju höga förhoppningar, men jag hade inte så höga förväntningar och jag trodde inte att jag skulle fixa det. Jag är en vanlig person liksom. Men så nu sitter jag här och jag är så glad att jag sökte. Så jag uppmuntrar ju alla att söka, oavsett bakgrund men det är bara att söka. I love that. These guys are just saying, you know, you can be an ordinary person. These guys are normal. They have their faults. They have their worries. They have sort of imposter syndrome, like I've applied, but I don't think I'm going to get it. And when they're there, they're like, I'm just a normal person. How am I here? So it's great. Like he said, if you're thinking about it, just apply. Just go for it. If you get a no, you get a no, but you don't know until you apply. What an absolute brilliant start. Lockats av att vilja flyga egentligen. Det kan mycket väl ha någonting att göra med uppvuxen i Luleå och sett stridsflygen flyga där. Men jag kan inte säga, jag funderar på det själv. Hur kommer en 12-åring på att hon ska bli stridspilot? True. Ja, någonstans har jag kommit på det och sen har det varit en dröm som jag velat uppfylla. Some dream as a 12-year-old. Min farfar var stridspilot under 40-50-talet och enda gången som jag satt still när jag var liten, det var väl när jag lyssnade på farfar och hans berättelser och historier. För mig lät det som ett äventyr och har alltid varit, och bara tacka och ta emot att jag fick chansen att ut på mina egna äventyr, om man säger så. Det är ju ett yrke som är väldigt mytomspunnet. Man kan läsa mycket i media och på hemsidor och så här, och det finns mycket människor som tror att de vet och de känner någon och så där. Men allt är bara myter. Nu har man ju en annan blick av hur det egentligen är, och jag trodde att jobbet bara handlade om att sitta i ett flygplan och man skulle ut och kriga så här. Men det är ganska mycket mer runt omkring, jobba i ett lag, utbilda varandra, se till att laget blir bättre. En bra stridspilot är en bra lagspelare. En bra stridspilot är också en som vill utveckla sig själv och brinna ännu mer för att laget blir superbra.
Utbildningsgången för en pilot är ju att man klarar testerna, man blir kallad, man accepterar sin plats. Därefter så genomför man en militär grundutbildning följt av en officersutbildning för att sen påbörja sin flygutbildning. Look at that. Om du vill öka avståndet nu, vad gör du då? Släpper. Ska vi på Wow. Ja, nu blir det för långt. Då närmar mig. 400. Här är skjutläget. You've seen pilot, fighter jets go overhead. I've had them go 100 feet over my head, but you've never seen it from that view. Om man gör ett så kallat typinflygningsskede då man lär sig att flyga sitt JAS-plan, starta och landa och grunder och sånt där. Sen går man in på något som heter grundläggande flygslagsutbildning. Och då åker man ut på sin arbetsplats, en division dit de hör. Och så blir man omhändertagen där av sina kommande divisionskollegor som startar en utbildning. Men då uppnår du en specifik nivå så att du blir krigsplaceringsbar. Och då hamnar du i krigsorganisationen och är liksom en fullvärdig medlem både i en flygdivision och startar din tjänstgöring. So it seems like there's a long process of training. Pilot, officer, flight, a long way until you're actually deployable, which is understandable with the job you're doing, the skills you've got to learn, and obviously the equipment you're going to be using is just absolutely insane. Bästa är att få jobba i ett team med väldigt sammansvetsade människor. Sen mer personligen så är det nog Princess, just seen that. Fjällkedjan från hög höjd. Ett mörkerpass ut över Östersjön. Stjärnorna speglar sig i vattnet. Jag kanske ser Köpenhamn, Oslo och Göteborg samtidigt på hög höjd. Det är få förunnat. Och det försöker jag ta vara på. Love how these guys absolutely love their job. Like, and they appreciate it so much, they're humble. Really, really humble. What a great start to a series. You know, it's even cooler is walking around in your flight suit. It's got to be one of the coolest uniforms there is. Det vi behöver ha idag är att vi behöver ha ett alternativ med tanke på att vädret ser ut att vara lite åt det sämre hållet. Eleverna ska få för första gången komma i luften här med flygplanet SK60 som vi flyger här på flygskolan. Och det är en stor dag för dem. De har ju suttit 2 år i skolbänken och äntligen ska de få komma i luften för första gången. Hang on, did that just say they've been in school for 2 years and now they're finally going to take their first flight? That is dedication to your trade and your role. You know, you've got to be dedicated. You really want this dream. Ett gammalt flygplan flög första gången på 60-talet gjorde det, så det är riktigt gammalt. Man sitter side by side, det betyder att man sitter bredvid varandra och inte bakom. Det har 2 motorer. Twin engine. Det är styrt via ett vajersystem till roderytor och sånt där. Och det är ett riktigt bra skolflygplan. Man kan göra i princip allt med det här flygplanet som går att göra med ett flygplan. Jag tänkte fråga om ni ville ta upp starten av motorerna idag. Och vi hjälps åt. Men då kommer... du får göra hela checklistan idag helt enkelt. Och du också. Och då det enda att tänka på... Försök ta ett handgrepp så att man inte liksom pillar på den högra gasspaken. Och så upp med den. En bit förbi. Tillbaka till marktomgång. Och så 1-2 när den är 12% då. Det är då vi drar upp. Och då, det ska vara 12%. Men om ni vill vara åt något håll så är det bättre att vara mot 13% än 11%. Man kan till och med göra det vid 14% utan att det är nästan bara bra för planet. Hopefully the translations are good on this. Please comment below if there's any major issues, if I've massively understood something. I know there is issues with some translations. That's a pretty cool plane considering it's the 60s though. Look how old school that is. Och sen så intercom på on. Ja. Vet du vad de gör för någonting? Motorstart, vänster, höger, av. Och sen efter det just pedaler och pedalerna, handbromsar och sånt där. Jag är elev på GFU här, grundläggande flygutbildning. Jag har väl haft det lite i släkten kan man säga.
Min far flög Draken, så jag har varit intresserad sen jag var 7. Så första starten kommer vara alltså en härlig känsla. Det är jag alldeles säker på. De här är våra terminalområden. Runt flygplatserna. De breda sträcken. Ja, exakt. Så vissa, precis. Letar man så här så kommer man hitta delarna. Så de delas upp lite, delsektorer, Kalle 13. Nu har vi flygstridsledare som övervakar oss ute. Så att om de kommer med hjälp av uttryck hassel, betyder liksom dra det åt ett håll. So from my experience, just before we carry on working in the British Army as a forward observer and working closely with JTACs, Joint Tactical Air Controllers, is with pilots and what it was like with an R role, is understanding the airspace is one of the hardest jobs and deconflicting. So they might only have a certain sort of area that they can fly in. They most probably work in longitude and latitude. Possibly they might not. They might work in north inds and east inds. But you've got to understand exactly where you can't fly, where you can't, altitude you can fly at, altitude you can't fly at, where you're going over land, when you're going over sea. You've gone too far into the sea, you're in someone else's international sort of airspace. There's a whole host of understanding that you've got to have of situational awareness, not just flying the plane, which is technical enough as it is. These guys have got to look at a map, look at their systems, understand exactly where they are, go in Mach 1, Mach 2 possibly, and make sure that they're in the right airspace. Like, the things you've got to juggle while having headsets on as well. Insane. Honestly insane what these guys do. Right. Border at 3 o'clock, distance 4 och sånt. Det är ganska enkelt. Vi blir omhändertagen när man åker. Och så åker vi en stund där uppe. Alltså idag är det bara introduktion i luften, kolla på grejerna, att utställa och klaff, det vi pratade om igår. Och så landar jag. Visa inbromsning idag. Och så får du taxa och fixa checklistorna. Stämningen här på flygskolan är fantastisk. Det är extremt familjärt. Det är lite så att man inte riktigt vill åka hem på helgerna nästan, för att man längtar redan till måndagen. Och bara de här 3 dagarna som har gått den här veckan så har jag nästan varit lite otålig på kvällarna, för jag vill gå och lägga mig för att man ska vakna upp nästa dag och få komma tillbaka hit och börja en ny dag. Det var länge sedan man hade den känslan i magen, kan jag säga. That's a great feeling if you can wake up every day and want to go to work, isn't it? Fältbesked också. Flygplan enligt programmet. Ingen reserv. Alternativet är borta. Jag har pratat med meteorologen. Far och flyg. Tack ska du ha. Tack. Vi har lite olika hjälmar, du och jag. Min hjälm är så här som att det är kallt ute. Då blir den jättestel. Så att jag har gjort misstaget att vid vintertid hängt den ute på flygplanet. Då går det inte att få på. Yeah, I wouldn't do that. Sweden gets cold. Det är ett tacksamt jobb att vara lärare åt flygelever som har sökt hit, och de är väldigt motiverade för det de ska göra och de vill prestera. Det är snarare så att man får bromsa dem lite istället för att elda på dem, om man säger så. För de vill lära sig allt första dagen. Det är så jäkla mycket intryck och så, och så kommer man ner och så flyger man, och så när man kommer ner så bara, jävla skönt, fan vad häftigt det var liksom. Och så har man checklistan som man ska kolla. Så man får köra hela passet ut liksom tills man kommer in. Lycka till! Ja, tack! Jag tror att den här dagen har alla eleverna som nu har gått på Karlberg i 2 års tid längtats efter den här dagen. Det är en stor dag för dem, och det är nog en dag som de aldrig kommer att glömma, tror jag. 2 years building up to this. Like, you'd be absolutely buzzing the night before, just wanting to go to sleep and wake up. Obviously going through all their pre-flight checks. I wonder how comfortable that actually is, though. Getting in there with all that kit on. Jag brukar säga så här, det absolut bästa med det här jobbet är att man får se solen varje dag, även om det är dåligt väder. Upp på molnen så skiner solen. Så är det. Hör du mig? Very true. Hör du mig? Jag hör dig. Och sen vrider du en gång på den lilla åt höger. Så, nu. Perfekt. Train 79er, request taxi. Train 79er, taxi to 1 point Fox 19 Solo, stroke 2121, QNH 1019er. Flyga, va? Ja. Not everyone gets to see a view like that. Jag är redo. Du flyger, jag flyger.
Look at that, unreal. Absolutely amazing. Sitting here jealous. Just Så I mean, miserable down here, but look up there. Som idag flög för första gången och det var spännande både för mina 2 elever och även spännande för mig. Jag tycker det är fortfarande lika roligt. Ja, det där var första passet efter alla lektioner här nu. Hur kändes det där då? Ja, helt fantastiskt alltså. Ja. Nej, så kul. Ja, Tack för det. Look how happy you're, like buzzing. You'll be coming down. Look at your biggest smile on your face. I've just flown a plane for the first time. Ja, fy fan. Helvete vad bra det känns. Grattis, tack. Nu vill vi ha en bild. Wow, what an absolute brilliant opening episode. The way they've sort of filmed that, edited it and put it together. Really good storytelling, and really wants you to get watching more. Absolutely brilliant. Like I said, I would love to have been a fighter pilot when I was older, but academically I wasn't good enough in school, my own fault, and I've got colour perception issues, so I don't have the perfect eyesight. But like these guys, they are just normal people. They're humble, and they had a dream and they went for it. If you've got a dream of becoming a pilot, and as long as you can get through the medical, because you don't understand the medical, then, you know, there's nothing stopping you. Medically, it's not down to you if it's sort of genetics or from when you were born, but just go for it. Like, if you don't apply, you don't know. Like they said, some of them applied. They had high hopes but no expectation, and they got the role, and now look where they are 2 years late. 2 years of training to get to there, and then God knows how long this other training is going to be. But fair play to them. Hopefully you've enjoyed this video. Like I said, as always, check out the original video in the description. Please like, share and subscribe, and do the same for Combat Ready HQ, and I'll see you soon. Thanks for watching.